samhället, och mycket av det är ju faktiskt bara rent barbari. Så i någon mening så ursprung, det är klart, den är ju äldst, den är ju, judendomen är ju äldre än de andra religionerna, och ju längre tid man går tillbaka, så det som sades och tänktes, det var ju bara sin tid. Så det är klart att judendomen, ja, det är ju stenåldern. Sen, om vi kommer då till kristendomen, som är då något modernare, så skulle man kunna säga att kristendomen är väl, har väl lite grann högadel av sig, högborlig. Medans faktiskt islam är faktiskt, nu kan man inte sätta polisetikett på islam, för man här är både politiken och religionen ett. Men egentligen så är ju faktiskt det, islam är ju socialkonservativt faktiskt. Det var en, islam är en produkt av sin tid. Och det har jag sagt förra fredagen, att alltså, de som inte har förmåga att anpassa sig upp, samtidigt som samhället förändras, det är ju bara knäppskallar som man inte behöver bry sig om, och tyvärr är de väldigt, väldigt många. Vi har alltså i Sverige massor av människor som vi helt enkelt inte kan ha med att göra. Däremot om man bara tittar på liksom själva vad religionen själva säger, och om man då anpassar det till dagens förhållanden, så är det faktiskt så att till exempel profeten Mohammed, han var ju faktiskt en samhällsomvandlare. Han var en revolutionär faktiskt. Det var ju faktiskt så att innan han kom till arabvärlden, så hade ju faktiskt människor där en hel del, på samma sätt som man nu i Kina och Indien tar livet av sina nyfödda flickebarn, så gjorde man det då på den tiden även i arabvärlden. Man grävde ner dem, för man ville inte ha dem helt enkelt. Och det var en sak som han då satte stopp för. Sen finns det de som säger att profeten Mohammed, han var ju då pedofil. Han ingick ju äktenskapet med Aisha när hon var 6 år och fullbordade äktenskapet när han var 9 år. Och med våra mått med så var det klart, ja, men då var han ju, så gör ju vi inte idag i Sverige. Men kanske var det så att han var ett barn av sin tid. Det vet vi inte. Han kanske tyckte det var jättemysigt. Eller också kanske han tyckte att han var tvungen att anpassa sig till då förhållandena som rådde då. Man skulle bete sig på det sättet som man gjorde då. För även om han var revolutionär och åstadkom väldigt mycket, så kunde han ju ändå inte förändra samhället totalt. För till exempel när vi har omskärelsen. När vi har kvinnlig omskärelse, så sägs det ju att han gjorde vad han kunde. Han kunde inte avskaffa den, för det satt allt för djupt rotat i människornas medvetande och i vanor och beteende på den tiden. Så det han gjorde var att han uppmanade då att skär bort så lite som möjligt. Det var ju ändå så att om han skulle ha sagt att nu förbjuder vi kvinnlig omskärelse, om då inte människorna hade lytt honom, utan i alla fall i smyg och i skymman ändå, ja, då hade han tappat i anseende, då hade han tappat i respekt. Så han var ju tvungen att kunna känna efter och se hur långt han kunde gå. Så därför så förbjöd han inte omskärelse, men försökte då få den så lite som möjligt. Vad vet jag, kanske var det samma sak då med det här nu, det här giftermålet. Jag menar, så var det så. Alltså, på den tiden så gamla gubbar, de gifte sig med då barn. Det var så. Och vem vet? Kanske var det de som förväntade sig att han skulle fullborda äktenskapet när han gifte sig med den här sexåringen. Men han gjorde så att han lyckades fördröja det till 9 år. Till hon blev 9 år. Det vet man inte idag. Så alltså, på samma sätt egentligen som inom islam, så har man stor respekt för Bibelns profeter. Moses är en stor auktoritet till exempel. Och man har respekt för Bibeln och dess lära. Sen säger man allmänt inom islam att judar och kristna sen har lämnat den goda vägen som de här profeterna utstakade.
Man har ju gett sig in på felaktiga, ogudaktiga vägar och syndens vägar och sånt där. Och lite granna så ser jag nog på det. Nu kan man ju då luta sig tillbaka och se på alla tre religionerna som ett. Det finns ju en gemensam gud. Och då har man, det handlar om gudstro. Och om jag då tittar på då muslimer, typiska muslimer här idag, så menar jag på att ja, men de har verkligen irrat sig fel. Så det här är väl då mitt budskap, man ska skilja då på religionen och tokstollarna där ute. De här människorna som vill klänga sig fast vid Koranens bokstav, man kan inte ha med dem att göra. Man kan faktiskt inte det. Det var inte så länge sedan som jag läste i tidningen att Nanul Pekgul hade sagt att om Mohammed hade levt i Sverige idag så hade han varit socialdemokrat. Ja, jag tror han hade säkert gått med vi socialkonservativa. Han hade definitivt inte ägnat sig åt pedofiliaktivitet, utan som sagt. Och då finns det naturligtvis de som säger att ja, men okej, om man ska se det på det sättet. Ja, men då finns det ju så för att då ingenting av islam, det finns ingenting kvar av kristen, det finns ingen kvar av judendom, utan då är det någonting annat som man då har hittat på själv. Och så kanske det. Som sagt, summan av kardemumman, gudstron, menar jag på att det får den enskilda människan, som sagt, ha för sig själv. Jaha, då så. En liten kort religiös... jag vill bara helt kort. Jag glömde säga, när jag sa då att kristendomen är högborgerlig medan islam då var mer socialkonservativ. Ett par sådana uttryck är till exempel att inom kristendomen så var det att man skulle ge ett tionde till kyrkan, och sen skulle kyrkan använda de pengarna till bland annat skolor och utbildning och sjukdom och ja, fattig och så vidare och så vidare. Så kyrkan skulle liksom ha kontroll. Inom islam så är det samma sak. Att de som har ska ge till de som inte har. Det är viktigt inom islam. Men islam gör då ingen anspråk på att vara mellanhand, utan det viktiga är att den enskilde människan som har ger till den som inte har. Det är det viktiga. Så här ser man då en skillnad då i attityden. I katolicismen så är ju bikten väldigt viktig. Att prästen ska fungera som medlare mellan människan och Gud. Det är han då som ska bevilja förlåtelsen och avlatsbrev och sådana saker som kyrkan då vill ha kontroll. Så är det, som jag sa, är det då inte inom islam, utan där är det förhållandet mellan den enskilde människan och Gud. Ja, så då det är mellan de två, inga andra. Så i vissa avseenden så har ju då alltså då från judendom till kristendom till islam, som vi ser, så anser jag då att då har ju faktiskt islam då vidareutvecklats, den har utvecklats faktiskt i vissa delar. Ja, här kan jag sitta och prata hur länge som helst, och nu har jag en liten fuskklocka, så att jag vet att nu har jag pratat alldeles för länge. Så okej, det här var då lite grann instick bara om religion. Nästa fredag så kommer jag återgå till vi lägger ut sådana här klipp från kommunfullmäktige eller planen, och sen när vi kommer lite längre fram så vi socialkonservativa håller på att sätta fram ett flygblad eller två flygblad, så vi ska ha en flygbladskampanj i Stockholmsområdet, och jag ska ta och visa dem och diskutera dem innan de kommer då, innan vi skickar dem till tryckeriet. Så kanske jag kan få lite gärna input från er om de sakerna. All right. Det kommer så småningom det. För ögonblicket. Tack för idag.